Kristoffer En tillbaka från landslagssamlingen med Tre Kronor. Om vi börjar där, hur var dagarna iväg? Det var roligt. Det var roliga matcher att spela. Ja, man får ju mycket med sig av matcher i tuff konkurrens och jäkla bra miljö och chanser för mig att bli bättre som spelare. Och så. Alltid nära att få dra på sig landslagströjan också, så det var roligt fast att det blev tre förluster den här gången, men alltid lärorikt. Dina egna insatser under samlingen, vad har du att säga om dem? Hur kändes det? Nej, men jag tyckte det kändes bra. Framförallt de två första matcherna. Jag tyckte vi hittade en bra kedja och typ ett bra grundspel som gjorde att vi kunde lita bra på varandra. Liksom. Så vi spelade med så som jag vill, med mycket fart och kamp och nära varandra och jobbiga möta och så snabba vägarna mot mål. Så att, det är väl någonting jag vill ta med mig nu in i veckan. Ja, men tillbaka här i Linköping igen och vardag igen. Vad har ditt och lagets fokus varit hittills den här veckan? Vi har fokuserat mycket på vårt spel, både utan och med puck, men framförallt att vara lite mer aggressiva utan puck. Få stopp tidigare i egen zon och vara aggressiva på ingångar och sen att vi blir lite rakare och snabbare och att vi får igång femman ihop här i spelvändningarna så att vi har en gemensam idé. Bli lite mer tydliga mot varandra och skicka tydligare signaler liksom, så det blir enklare fall att vända fort åt samma håll och att vi kan föda vår forecheck liksom, och att vara lite mer framåtlutade. Ja, men det är en viktig vecka på många sätt och vis. Brynäs imorgon och Växjö på lördag. Hur går tankarna inför de matcherna? Nej, det är jäkla roligt att starta om här. Man känner det i gruppen när vi har haft ett bra break tycker jag. Ingen är nöjd med hur det har varit hittills, så det är en bra revanschlust. Jag tycker det har varit bra kamp nu på träningarna här i början på veckan och att vi jobbar gemensamt här mot och får lite bättre resultat med oss här i starten framförallt. Och det blir tuff test imorgon. De har gått bra här under hösten, så att vi vet vad som väntar och det gäller att vi kommer ut från start här och ligger på dem direkt. Ja, men det blir ju något av en omstart nu efter säsongsinledningen. Vad behöver ni där inne göra bättre för att någonstans trussa tillbaka och växla upp? Nej, men jag tror mycket handlar om att sitta ihop som en enhet. Jag tror att det har varit lite så här, framförallt tycker jag, alltså lite spelvändningarna med puck, liksom att när man inte riktigt känner att man kommer igång i flytet, att det blir mycket, mycket läsningar därifrån. Och jag tror att när vi har tajtat till det som vi har gjort under veckan här nu för att få den här farten och bibehålla det liksom på alla fem, så tror jag att det kommer bli en stor nyckel liksom, för att då på ett så sätt så föder man sin forecheck, för man får med sig fart genom mittzon och när man då behöver chippa ner puckar så blir det enklare att vinna tillbaka den om vi är fler som har fart. Så att jag tror mycket ligger i det och så fortsätta få upp kampen här som vi hade, som jag ändå tycker att vi hade de här sista matcherna ordentligt över 60 minuter liksom, att det är det som kommer vara nycklarna, tror jag.